Jag får för fan tillbaka med Ark Survival Evolved. Och jag har Rasmus här också. Någonstans där han. Hallå! Ja, nice. Och vi har ju kommit lite längre då sen senaste episoden. Och det var ju, ja, jag skrev det i beskrivningen, men det var konstigt. Men den episoden som skulle varit nummer 3 gick typ inte att ladda upp. Den var bara konstigt, så den fungerade inte och grejade mig överhuvudtaget. Bara stod att det var något fel på filen. Så då pallade jag inte hålla på med det. Men nu är vi i alla fall uppe i episod 4 igen. Och här är då vårt fina lilla hus. Damn. Lake Pearl. Och så har vi fått några nya vänner också. Då har vi Viola, Racer och Destroyer. Destroyer känner ni redan, men här är de två i alla fall. Och jag själv har kommit upp i level 3. Och jag är snart i 20, för jag är 19. Jag har tagit ikapp lite ändå, Fabian. Konstigt, Rasmus. Du bryr dig bara om att levla. Men det är för att det är, det är roligare då, när man kommer på högre level. Jag måste faktiskt hålla med. Nej, inte för det läge. Man vill inte komma för långt, för då är inte lika kul längre. Nej, men alltså typ för att få trankros, menar jag. Mm-hmm. Okej, okay, men då. Nu är det att jag inte vet riktigt vad vi ska göra. Eller vad jag ska göra. Vi kan försöka leta upp en raptor åt Rasmus och Temja. Jag ska bara testa de sakerna. Åh, oh, min apa. Ska vi inte bort dem för gudskull, jag ska prova Temja. Female level 60, kallar. Inte. Du kommer väl ihåg att det är passive times på dem också? Ja. Jag försökte redan med en sån här. Pallade inte med den. Och den var ju typ level 40 och den orkade inte med och pallade inte med en level 60. Ska mörda den här lilla apan. Du matar tydligen inte Destroyer. Va? Nej. Jag matar inte honom. Jag var i dag. Ja, oh, okej. Okay. Han har då visst rätt så mycket i varje sorg. Så bara, det var lite mer som att precis när jag var löjligt. Eller... För, nej. Jag kollektade lite bärmarna och så bara hände ingen. Så började han äta direkt. Okej, okay, kanske borde kolla innan du säger något. Ja, sorry. My bad, boss. Wood. Men vi kanske ska leta det. Åh, oh, en björn. Det är björnen som släpade mig. Jag går nog ner här, tror jag. Jag kan inte. Ah, Jesus. Ska jag reparera min båg i alla fall. Och så ska vi leta reda på en björn. Så här har vi lite wood. Då ska vi reparera bågen. Repair. Och sen så ska vi... Kan vi göra bowlas? Nej, vi behöver sten. Sätter vi på den där och så ska vi ta lite sten här borta. Gå närmare björnen. Det är alltid trevligt att gå närmare björn. Hur jäkla många skott ska du ta till dörren jävla parasaur egentligen? Skjuter du pilar på den eller? Ja. Jag har träffat den i huvudet 3 gånger under tiden den har sprungit. Det är inte jättemycket. Bågen är inte jättestark. Nej, jag vet. Jag kommer med byte. Jag kommer med byte, boss. Hur ser detta ut egentligen? Fabian. Ja, vad har du gjort? Titta ner mot färdamarna. Jag kommer byta till dig. Va? Jag kommer bytet. Jag känner att du bara drar med dig en hel parasol eller något. Maybe. Ja, du drar med dig en parasol, med min parasol. Var tog björnen vägen? Björn! Ja, där är du. Du låter bli mina djur. Ni får stå här uppe istället då. Lite säkrare från björnen. Där kom en parasol som dog. Jag vet inte vad du ska göra, men jag ska ta och hide den från den. Åh, där försvann den. Jaha. Uh-huh. Okej. Okay. Jo, vad gör vi? Det är en jadroid.
du är ändå inte här. Det låg en på stranden här och så. Varför så? Okej, men är du klar nu eller? Jag försöker bara fixa lite här. Det är du som vill ha en raptor. Åh, Björn! Tycker inte om dig. Jag vill lämna en gång så att jag också kan göra Trank Arrows, det är det. Hade du inte Trank Arrows? Nej, bara Arrows. Du får lite Trank Arrows av mig då. Ska jag bara göra lite först? Åh nej! Jag behöver typ 200 XP. Nej Björn, bort! Den där björnen är jobbig. Vilken level är nu? Jag vill inte veta. Jag har inte tänkt att slåss mot den om det var det du trodde. Jag hade kanske tänkt. Jag kan nog komma upp dit hade jag tänkt det. För jag tror inte vi två... Varför lämnar du Destroyer där borta? Ja, björnen var så himla nära, det var det. Den aggrar ju inte på långt håll. Just det. Kan björnen komma upp för den här stenen, Rasmus? Vilken sten? Den här stenen jag står på. Vet inte, jag kollar inte. Det här borde den verkligen inte kunna klättra upp. Vad ska jag levela på Destroyer då? Movement speed. Okej då. Ska vi försöka med björnen eller? Ställ dig så där. Hur kom du upp dit? En fråga bara. Här. Nej, jag tar bort det. Det står lite till för sen när jag tänker efter. Vad gör du nu? För att björnen kommer springa runt. Nu har varit så att det kom upp. Var är du? Det är så nedanför. Ja, där. Här någonstans var det. Jag kom upp typ här. Tror jag. Det var precis på den här kanten i alla fall. Och inget här va? Nej. Kom igen, jag kunde ju gå upp där nyss. Och hoppa, ja du hoppade där, okej. Så trillade jag ner. Gud, varför? Bakom. Okej. Ready to kill the bear. Nej. Jag har fortfarande inte kommit upp än ju. Så, kom hit nu. Jag är rädd för den där. Tror att vi kan... Hur många pilar har du? 10. Var är han? Där är han. Det är level 8. Shoot his butt. Men jag kan inte se honom. Vad skjuter inte till mig? Han är snart död. Just det, jag kom ut på att nej, man fick till inte pelt. Jo, det fick man. Kan du droppa sakerna? Ska jag göra det? Jag tänkte lägga in köttet i någon av någon här. Campfire, ja, jag har den bara. Xbox lärde jag mig precis, bara för det känner jag att det är väldigt viktigt. Eller väldigt viktigt, men det är väldigt användbart. Ska bara liksom ett trä först. Du är snart i Smithy va? Ja. Du är snart i Smithy. Jag är level 23, halvvägs level 24. Okej. Okay. Men drog jag. Jag har gjort en large storage box. Du vill ha någonting att vad heter det, värma upp någon gång för när du ska prata engelska. Säg då medium crop plot. Nej, jag kan inte själv uttala det. Vad är medium crop plot? Blueprint. Medium crop plot blueprint. Säg det snabbt. Nej. Du ser, eller? Vi lägger in peltar, den är tung. Vi lägger in hiden. Eller vänta, vi gör en raptorsadel.
För du ska väl ha en raptor helt säkert, eller? Ja. Har du lite trä på dig? Jag kan hämta. Nej, det finns säkert. Nej, det fanns inte där i. Jag hämtar den nyss först. Jag la in i vätten ut av... Här är det. Såna. Ja, det var mer i den. Så, jag gör en raptorsal till den då. Okej. Okay. Du har inte jättetungt inventar, va? Jag? Har du det? Nej, hur mycket weight har du så, Max? Men alltså, jag pratar om hur mycket har du i inventoriet. Knappt någonting. Det är så. Men hur mycket weight har du? Jag har 150, tror jag. Nej, det var det inte. Jag har 160. Okej. Okay. Ska du börja levela weighten, eller? Ja, jag vill se hur mycket. Jag kan inte forma bär med min... Bär... Formar egentligen. Herregud. De är inte så himla bra på det. Nej, de kan inte träffa buskarna. Nej, då är det ju lofoggan. Men de har, alltså, de har typ ingen hitbox alls på buskarna. Nej, jag vet. De mot andra djur då. Eller är det något så vi blir det. Det är liksom... Tycker jag nästan är för dåligt att de inte kan träffa buskarna överhuvudtaget. Mm. Kanske bara jag som siktar fel, men det där måste ju... Det borde gå om man slår mitt i den, så... Ja. Men det är alltså hitboxar. De här nu då. Jag är ute och plockar narcoberries bara för att vi ska göra lite narcotics. Mm. Jag kan hämta lite också. Ja, hämta då. Jag har en liten stor aggbox. Och så har du okay, så. Stor aggbox har jag lite i. Vi har en 36 bäver och sen så har vi också en 64 av dem med booster. En bäver. Ja, eller två bävrar. Okay. 15 narkobörs, det var inte jättemycket. 3 narkot, då har vi... Vänta, du behövde chunker också. Ja, jag kom 39, jag kan göra så att det blir lite jämnt. Vänta, har du 39 narkotics eller? Bär. Okej. Okay. Detta är min tur alltså. Utav 5 buskar så har jag inte fått en enda Norkberg. Jo, där fick jag 3 på en. En till. Sådär, nu har jag... Många Trank Arrows. 19 Trank Arrows, då måste vi gå och ta ner en raptor på dem. Ja, jag ska bara komma med... Vad blir det? Typ 41... Droppar så kan jag börja använda dem. Jag kan också göra, vet du. Jag har faktiskt låst upp det, Fabian. Ja, man vet aldrig med det. Du kanske glömmer att låsa upp saker och bara levla. Jag faktiskt, jag förstår varför du tänker så. För just nu så har jag 23 ingram points som jag inte använder till någonting. Spara om du så fall, för jag har lärt mig mycket av basic sakerna. Jag har inget jag kom på vad jag kan använda. Lite utav det till. Vad brände du dem på? Dinosaur Gateway och Dinosaur Gate. Mm-hmm. Och jag är 70 och jag är 63 XP från att levla. Okej. Okay. Men då går vi. Kom igen, let's go. Du ska få lite Trank Arrows också. Okej. Nya Trank Arrows. Ja. Vad gör du? De ligger på golvet, så se till att ta dem innan de blir spawn. Ja då. Tack. Nya, tack. Jag ska droppa trä med sten. Ja, det är typ det. För att det ska vara så lätt som möjligt. Hur många kilo bär du? Total, som nu eller? Ja. Jag har 54,2. Okej, okay, men tar du viola då så tar jag racer. Okej. Okay. Om jag kan hitta. Ara. Jag ska uppgradera hoppet lite på racer. Så.
De har förresten en sprint utan. Ja, men alltså jag menar de inte. Det är typ som Raptorns vanliga speed detta ju, nästan. Ja, för det jag menar. Fast den där har mycket kortare ben och mycket mindre. För att tänka också på. Jag vet. Där följs de mina körs på, vänta. Oh! Det är en 25. Ja, just ja, jag kom på det också. 23. Nästan, så nära level 24, vänta. Jag kan levela när som helst egentligen. 5 XP till. Ja, kom igen. Okej, okay, jag väntar bara på full. Oh shit, vad händer där då? Ja, gud, du har allting... inte hamnat i någon knipa va? Nej men allting bara lagade till så att jag bara flög av och sa den. Jag bara plockar lite bär för att få sista XP jag behöver. Men du kan ladda upp din stamina och gå till slutet av ingången. Så, jag kommer. Let's run! Så nu att levla jag. Jag levlar jag. jag pumpar min stamina lite. Det är rätt vägen inte rak. Vi kan inte ta den här själv. Den mitbooster dessutom. Gick du seriöst på den? Jag råkar springa på den, ja. Stick här. Alltså jag menar bara stick ut i tunneln. Inte nu. Du, ska vi springa? Ja, vi sticker. Åh nej. Ja. Den kom i vägen när jag chargade då det. Sorry. Kan jag bara stick. Ut. Höj igen. Så att inte får den där asen efter oss. Men den här raptorn är inte jättestark. Och jag vill inte heller få någon annan raptor efter oss. Vi har såg en annan ny raptor här ute. Okej, jag ska bara försöka få upp stamina lite. Ska vi ställa dem här uppe på klippan? Okej. Du vet här. Den här klippan är typ vatten. Jag har den, ja. Jag ska bara som sagt få upp lite stamina. Och jag ska bara ställa ljudet här uppe och se om jag kan se någonting. Speglas har varit annan bort. Parasaur som flyger på något konstigt sätt. Och vi raptor. Var är den raptorn jag såg ut innan? Där ute är den. Här borta. Okej, okay, men vi ställer djuren här eller? Ja, där är den raptorn nedanför. Precis nedanför här. Ja. Ja, där är den. Där är jag vill slå passiv. Fick min också passiv nu då? Ja, ja. Så där jag gjorde för att. Jag vill slå två gånger. Okej, vänta. Jag snör den. Jag snör honom först. Ja, tack, för jag är typ död. För den bara sprang rakt på mig. Var är ja, jag är död, sorry. Drupp den död. Hit. Du måste dra upp den hitåt. Den var utdragen. Och vi kanske inte vill tämja den då nu när man så löven. Nej. Jag springer så fort jag kan tillbaks. Ja, den är nere. Har du typ tagit ner wooden fences eller? Eller så är det bara till lagga för mig henne. Jag vet inte, allt jag vet är att raptorn är nere. Jag har haft lagga lite för mig henne. Alltså har du sänkt den redan? Ja, den är nere. Oh. Det gick fort. Såld jag. Det fabulous man. Den kommer vara mate-boosted. Det är fabulous man. Va? You're fabulous. Yes, of course. Okej, okay, ska kolla här tiden. Okej, okay, jag tror det är ett bra läge att avsluta videon här då. Vi har fällt en ny raptor. Så vi får välkomna henne i nästa episod då till klanen.
Men vi ses nästa gång. Hej då.